välkomna till ännu ett avsnitt av Veteranbils TV. Mitt namn är Bernt Ståhl och i det här programmet så ska vi lite följa en bil som jag knappast aldrig har sett så mycket av. Men vad heter ägaren? Jerry Eriksson. Ja, och vad är det för bil jag pratar om? En Chrysler 300 D1958. Ja, och jag har ju förstått att det här D1 är jätteviktigt för det betyder... Vilken årsmodell är det? Ja, så det är ju... De här, vad kallas de? Bokstavsbilar. Ja, bokstavsbilar. Och nu är det så att vi ska gå tillbaka lite i tiden och vi ska hälsa på dig när du precis nästan har köpt den här bilen. Ja. Då ska vi gå över dit, så över till din verkstad. Det som slår mig mest och som jag verkligen är, det är ju motorn. Ja, det är en Hemi. Det är en Hemi. Med dubbla fyrportar. Top-of-the-line-bil. Ja, det är en av de absolut snyggaste motorerna som finns där, alltså, tycker jag då. Ja, men det är ju en annan. Ja, det tycker jag också. Och, men den här bilen, den ser ju ut att vara i stadiet och vara ihopsatt inom en, lite som en snap. Men är den gjord för länge sedan, den här bilen, eller? Ja, jag hjälpte den här killen att lacka alla lösdelar för 7-8 år sedan. Jaha. Sen dess har bilen bara stått. Det enda han har gjort är att lösa på karossen på ramen. Alla de andra lösdelar ligger på samma ställe där vi lade för 7-8 år sedan. Åh, herregud. Ja. Så det här är att du alltså har fått tag på ett avstannat projekt egentligen du fått tag på? Ja. Ja. Fick tillfälle att köpa den här. Ja. Men vad är det för årsmodell på den här nu då? 1958. 1958? Och det står D1 för. Det är D1 då, ja. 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 När kom den här bilen till Sverige, vet du det eller? Runt? Ja, han måste vara varit närmare 10 år, tror jag. Ja. Det kan jag nu titta på, för jag har papperna hemma. Ja. Han har kommit till Sverige så pass tidigt som man fick... nummerplåta i tullen i alla fall. Jaha. Så okej. Okay, okay. Ja. Så man fick det redan då, ja. Det var ingen ursprungskontroll riktigt då, var det inte. Så det finns nummerplåta till. Ja. Men det jag ser inredningen, då har du en kille lite som jobbar åt det lite, som också satt ihop här lite delar åt det. Och vi kommer att hänga ihop så mycket plåt som möjligt. Ja. Och sen får man väl anlita Carlos med det elektriska sen, det vi inte får ihop. Nej. Får man skeppa upp en till. Carlos på Tvålköping till. Ja, ja. Han ja, är speciellt du menar, på mopar. Du menar det här lilla, men det är ja, man fick jag en perm utav den killen som har skruvat isär den. Var alla grejer ska vara, så han har... Vi har lite koll. Ja. Men sen är det vissa grejer som inte kan vara klara av vilken ordning och dessa sätt som dras. Ja. Men det är ju en fantastiskt fin bil, är det alltså. Ja. Men än så länge man har tittat på de här dörrarna och du säger att du har inte lackat karossen. Nej, alltså, utan jag har lagt klarlacken den en extra omgång. Ja. Sen har jag lackat alla lösdelar och vi får hoppas att... Underbart. Jag har fått det receptet. Mm. Ja. Vi får hoppas att det stämmer då. Ja, annars får man ju trixa till det. Herregud. Mm. Den här bilen är skick som ny. Allting är nytt på. Ja, det är det verkligen. Vilket, inredningen ligger hemma. Ja. Ja, du har dörrarna. Jag såg lite dåligt i den. Då såg jag också. Vi ska kunna kolla med Elisa och sånt här. Och fönsterrutor har du också då? Ja, en av rutorna nya och gummilister nytt och nykromade stötfångar satt vi upp heller dit. Ja, just det. Det har ni redan satt dit. Men hur länge har du haft den här bilen då? 3 veckor? Nej, jag köpte den innan jul. Ja, innan jul. Ja, det är ungefär du gör nu med. Så det är 3 månader sedan. Jag har gått och tittat på den i några år. Jaså? Ja. Jag tycker det är en jävligt snygg bil. Ja. Ja, men det är det ju faktiskt. Ja. De växer inte på trä. Nej, det gör de absolut inte. Den är 2018, den är 618 gjorda. 618? Ja. Ja, det är inte mycket. Det kan inte ha varit lönande, tror jag inte. Cabrolén är inte ens 100 jordar. Det finns ju några stycken här runt omkring Småland. Jo, ja, vi är lite älskade åt av sådana här bilar. Ja. Det är ju också sådana här tryckknappsautomat. Ja, det är tryckknappsautomat. Ja.
Ja. Jag har ju aldrig haft några moppar innan förrän jag köpte min Dodge 58. Helt plötsligt har jag 4 moppar. Jaha, det bara växer ju det helt plötsligt. Det har en viss tendens att man, när man har kommit på en viss bilmärke och så här, att man köper mer. Jag förstår inte det. Jag har en viss tendens på det också. Men det är ju en annan sak det. Ja. Ja, underbart alltså. Ja, men då får vi följa lite det här projektet får vi göra då. Och sen i slutändan så blir det väl se om den fungerar då. Efter att ha varit på olika ställen. Ja. Det får vi se för allting, men enligt förra ägaren så motorn går, växellåda har drivet, han har kört på planen, men så vet man inte hur det växlar när man gissar på vägen. Ja, just det. Men förhoppningsvis så ska det, och annars är det bara att plocka den och renoverat. Men vilken jävla motor, men vilken motor alltså. Då är vi tillbaka här vid igen, och nu har vi sett liksom hur bilen såg ut innan du började plocka ihop den, eller som det var, det blev lite debacle, eller hur det skulle ske där egentligen, men vad jag förstått så, du skulle plocka ihop bilen? Ja. Ja. Man konstaterade att jag redde inte ut det. Nej, då hade manualer och allting och sånt där du fått. Ja. Men... och det är ju ingen vanlig bil att plocka ihop så jag fick hjälp. Ja, och det nämnde du redan då gjorde du att du förmodligen skulle skicka upp det till någon. Carlos i Åsarp som håller bara på med 50-tals mopabilar. Ja. Och han fick ta hand om den här då? Han fick ta hand om bilen, stod nog cirka ett år där uppe. Ja. Och det var ju alltså 2017 var ju, 2018 du köpte, 2017 köpte du bilen? Ja, eller jag blev registrerad. Ja, på registrerad, ja. På 18. Ja. Men sen var det ju också så att du var lite orolig för jag kommer ihåg, du hade inte lackat karossen. Nej. Men du hade lackat dörrar och sånt här. Ja. Och för nyansskillnader. Så jag fick göra om lite grann. Ja, så det fick du göra. Det var en av grejerna som jag undrade här då. Så du har lackat princip bilen? Ja, det gjorde jag för cirka 10-12 år sedan. Ja. Utan den killen jag köpte som heter Peter Axelsson. Okej. Okay. Och det var han som importerade den, eller? Nej, en som heter Roger Rostal i Arboga. Jaha, så det var han som importerade 2005? 2005, och sen köpte han den i augusti 2005, Peter. Ja, okej. Okay. Så han, det var bara en importör den första då, princip då. Och sen plockade han väl ner den. Ja. Och fick aldrig ihop den heller. Nej. Så jag bara hämtade den i kartonger. Ja. Jo, du var ju det. Och vi har ju sett kartongerna vi gjort då. Ja. Och då undrar man ju också, liksom, för jag har ju inte sett sätena. Jag har bara sett princip lite av inredningen har jag ju sett då. Ja. Och det är väl, jag har inte sett ratten heller förresten. Men det här, är det läder eller är det galon? Ja. Nej, det är läder eller skinn. Ja. Och det gjordes... jag vet inte om det gjordes när den kom till Sverige eller när den gjordes i USA, men den är gjord i alla fall, inredningen är gjord 2005 någonting. Ja, den är ju... och ratten och instrumentbrädan kommer ju från Bodafors. Jaha, den här? Från Tony Zetterqvist. Ja. Därför det är ju... en nytt. Ja, det är nytt. Det är och ratten nytt, är också renoverad. Jaha. Det är någon som gör de här rattarna och renoverar dem och målar upp dem. Ja. Sen har jag köpt... ny matta. Ja. Det var bara ilagt någonting HPD och sen köpte vi nytt innertak. Ja, för jag tänkte det var vanligt svart. Ja, jag valde svart. För grund av mattan var svart. Jag tyckte det var snyggt och sen kom de här rostfria listerna synliga över där. Ja, det gjorde de. För taket var samma färg som inredningen. Men det var inte heller suttna kanaler så de här listerna inte satt fast ordentligt. Ja, det var himla snyggt var det. Det var väldigt. Och sen köpte vi ny elhärva för att elhärvan var lite knäckebröd. Ja, det var det va. Ja. Så det beställde vi nytt också. Ja. Och framruta fick jag köpa en ny. Ja, nej, för det var också en sån här fråga liksom din ruta och sånt där. Då sa det, det fanns ju men... ja, det fanns en ny ruta, men den var bara tomnad, den var inte tintad grön. Aha, okay. Så jag beställde en ny utav Sjöberg i Skövde. För de här tintade? Ja, det är nog allting är gröntintat. Ja, det är det va? Ja. Så det är nog original, men framruta då är både tintad och tomnad. Ja. Ja, det är ju ett himla det här. Ja, vi får prata lite mer sen när vi kör bilen får vi göra då liksom. Men då undrar man ju också liksom motorrummet. Är det lika vackert som jag såg när jag vid senast såg det? Ja. Är det? Ja, och... det var lite dammigt då. Det var inte farligt dammigt tyckte jag inte. Nej, det ser inte så stort ut. Men hur öppnar man det? Är det inifrån eller utifrån? Nej, det sätter en liten grej inne i den här grillen.
Så ja. Då har vi ju monstret. Ja. Ja. Nej. Otroligt. Den är fortfarande lika vacker här, måste jag säga. Men hur stor är den här motorn egentligen? Det är en 392 Hemi. Ja. Och den är, jag har lite fusklapp. 6,4 liters på 386 hästar. Det är rätt bra det, du. Ja, för att vara 58, sa du, va? Ja. Det är jäkligt bra, är det. Ja. Herregud. Men har du haft några problem med den här motorn, eller? Trodde vi inte att vi skulle ha. Den startade och gick jättefint. Och Carlos provkörde den i samhället och så att den går jättebra. Ja. Sen gjorde den inte det då? Sen gjorde den inte det när vi hade riggat den och var ute på landsvägen. Så började det knacka både i motorn och växellåda slira. Så då var det bara att lyfta den växellåda och lyfta i motorn. Så då har du egentligen renoverat motorn också då? Och växellådan. Och växellådan. Mm. Så du har egentligen gjort allting på den här bilen nu? Ja, då, nu är väl nästan allting gjort. Ja, det är ju otroligt fin här. Ja, det är så mäktigt så det är sanslöst här alltså. Ja, men då blir jag ju lite, vad sa du, 386 hästar och 6,4 liter. Ja. Det är rätt mäktigt, är det? Ja. Då blir man ju lite intresserad. Kan man få provköra den här, tror du, eller? Det sällan inte vara några problem. Ja, vi får köra lite sakta med den. Ja. Den är ju byggd som en resa. Ja, det skulle vara en resebil. De körde där på några banor för att denna var den mest hästkrafter. Det skiljer från 360 till 380, eller 86. Det beror på vilka papper man tittar i. Ja. Men den är så här stor i papperna, 386. Ja. Och sen gjordes ju då till 300 var ju ventilkåporna guldfärgade. Jaha. Ja, men då slår vi igen bilen då. En motorhuvud menar inte bilen. Fasen. Men han bara glider ner. Ja. Det var ingen trycka ner där. Nej, det var inga kärvade gångar där. Nej. Och inte liksom att det stannar en bit ovanför man får trycka. Nej, utan den bara... nej, vi har fått faktiskt ihop den här hyfsat. Ja, men då så. Då får du väl sätta det på... Det kanske... En del säger att det är första gången de sitter på passagerarsidan. Men... ja, det är det nog i den här bilen. Jesus, det var låg här i huvudet. Ja. Så. Jag blir inte säga att vi blir nervösa, men det blir jag faktiskt, Tova. Så, nu är det ju massor med startprocedurer här och det är ju alltid olika på varje jädra bil. Men vad är växelspaken? Det finns ingen växelspak. Uh-huh. Det finns en panel med lite knappar på till vänster där. Du menar sån här, den här grejen där borta då? Ja, tryckknappsautomat. Åh, herregud. Ja, det är ju första, måste jag säga. Men den känner jag igen. Det funkar ju. Ja. Sen får man trycka på meterknappen i neutralen. Den? Då alltså, och så håller man ner. Aha, okej. Okay. Så, och sen trycker jag på den. Håll knappen inne. Ja. Så kan du släppa. Ja. Jag blir så nervös. Ja, men det är bra. Då har vi i alla fall klarat av den grejen då. Ja. Men det är servostyrning, sa du? Ja. Okej, då. Det låter ju bra. Ja, så. Och allting är klart och då är det bara egentligen att jag ska trycka på R då, eller? D. Det ska jag trycka på. Drive. Okay. Då, så. Och så släpper handbromsen. Ja. Så, ja. Och sen är det bara att rulla iväg egentligen. Åh, herregud, vet du. De var 386 hästar, vad var det? Ja. Ja. Ja, där ser du. Det var en av de längre motorhuvarna jag har varit med om. Hur lång var bilen? Ja, nästan 5,60. 5,60? 5,56 tror jag det stod i papperna. Ja. Ja, du har ju verkligen köpt per kubikmeter. Har du köpt bil då alltså? Ja. Men egentligen, du
Du har inte, vad jag har förstått genom mitt liv, liksom, har inte du varit en mopa-friend egentligen? Nej, det blev jag väl för en 10 år sedan när vi köpte vår första Dodge 58. Ja. Och sen helt plötsligt bara så har du bara drällt in sånt här. Sen blev det en Dodge 58 till. Ja. Och sen blev det en Dodge Hemi pickup. Ja. Och sen blev det en Chrysler 300. Ja. Men nu har vi... Pickupen är såld. Jaha. De andra är 58 alla tre då, ja. Chrysler och Dodge, de har vi kvar. Ja. Ja, nej, för du har ju blivit, men den här bilen då, alltså, den dök upp i ditt liv då alltså 2017. Och du hade sett den innan egentligen? Ja, jag hade ju lackat den för cirka 10 år sedan. Innan det då? Ja, så, ja. Så, sen kom den ut i försäljning. Ja, det var så enkelt bara då alltså? Och jag ringde till den här killen och bara tittade på honom. Men det var inte så nära att han måste liksom... Det var ungefär som, ja, jag måste köra någon köpa, måste jag veta vem han är och hur han tänker ha det och sånt här då. Nej, det var då. Inte sånt. Nej, det var det men inte. Han hade löst på karossen på ramen. Ja, det hade han gjort, ja. Sen hämtade jag alla de andra grejerna i delar och kartonger. Ja. Och sen skruvade jag ju dit skärmar, dörrar, hur baklucka. Men... Sen frågade lite folk om de kunde hjälpa mig att skruva med den, men det var flera stycken. Nej, det var ju ingen skeva och det var ingen Ford. Nej, Ford var viktigt. Ja. Nej, vi började skruva lite, men sen insåg jag ju då att... även att jag hade en verkstadshandbok, så att... Det var inte smidigt att sätta ihop i den gången som man satte ihop, för vi satte dit... elhissar och bakrutor, all sidorutorna där. Men sen skulle vi sätta dit listerna. Då satt en skruv innanför där så fick vi plocka den rutor och elhissar igen. Då ringde jag och frågade Carl så man kunde hjälpa mig med det här. Och han sa, det kan ju vara. Men det får ta den tid det tar. Så bilen stod nog närmare ett år på sådana. Ja. Men det gick rätt snabbt ändå, måste jag säga. Ja, det gjorde ju. Ja, för han har ju inte bara denna bilen att skruva upp. Han hade ju... ett gäng till. Ja visst. Men sen också, jag menar, det är väl också liksom, du råkar väl ut för det, att liksom helt plötsligt så är det stämmer inte delarna som du har fått egentligen. De har stoppat på några andra årgångsdelar då. Ja, det var ju då med bromshistorien på växellådan som inte stämde. Ja. Då fick vi byta både bromsvajer och trumma och sköld, för det var till nyare. Ja. Men det hade som tur var, hade han det läggandes där uppe. Ja. Jo, det är ju därför det är kanske bättre att gå till en sån då som kan det där och ha delar då. Ja, menar. Och vet vilken årsmodell som passar till vilken. Men annars så fanns alla grejer till bilen. Mm. Bortsett från en sandplåt emellan som, vid kylet där, men det hade han fixat än. Jaha, det var... Det passar bara till 300, den balja som sätter vid kylet. Annars får man ta en från en annan och göra, men han fick tag i en till 300, så det var ju rätt också. Ja, men därför jag menar, hur många bilar var det som 300 som gjordes det här året? 809 tror jag det var totalt. Var det sammanlagt då alltså? Sammanlagt. Med cab och torkbilar. Okej, okay. Det är ju inte mycket det. Nej, 618 torkbilar. Herregud, vet du. Det kan ju inte varit lönande som vi sa innan det här. Nej, men som sagt att jag frammännen såg likadan nu på 57, 58, 59. Men tar du bak henne så var det större glas bak på 57an och mindre på 58. Ja. En helt annan bak än på 59an. Det vet jag inte om det var sanningen, liksom det jag säger. Men jag får mig att den första... A-modellen då, vad hette den väl då? Nej, den hette inte A. Gjorde inte? Den hette, 55 hette den C. Aha. Och det är efternamnet på någon racingförare, man hette Cunningham eller någonting. Ja, det fanns det en, ja. Ja. Därför... Han körde någon tävling, 54 eller 53, någonting med någon hem. Och då fick den heta C, den första. Aha. Så den första som kom, 56, 300, hette B. Aha.
Så det blev aldrig någon C? Den hoppade från jo, B? C blir ju sen 57. Ja. Så det fanns två C då? Ja. Alltså. Därför vad jag har förstått så var det också att det var den första modellen som det var namntydan till någon vinge. Ja, det var det lite grann. En liten bubbla ja, där. Liten bubbla. Och sen började det svälla på alla håll och kanter. Sen kom ju fenbilarna 57. Ja. Nej, då lyckades jag läsa mig till någonting sån här då. Men, ja. Men det är ju helt fantastiskt liksom, att du har fått den här bilen efter så många år. Äntligen klar alltså. Ja, den har ju varit så pass länge i Sverige. Ja. Och, men ska man helrenovera en bil och göra det på sin fritid så tar det kanske 10 år. Ja. Om inte man har tillräckligt mycket pengar och kan leja bort allt. Ja, för det tar ju tid, det gör det ju. Ja. Hur den är liksom. Ja. Och det, om man nu vill ha rätt delar också. Ja. Det går ju att sätta lite andra delar och fuska på det sättet. Jo, men det gör det. Men visst. Men den här karosserimässigt sett har nog varit allting från fabriken på denne. Ja. Så det är motorn, det pratar väl om, men det är matching numbers då alltså? Ja, för det kan du med läsa ut på motornumret. De tre eller fyra sista siffrorna står det en benämning på att det är till en 300. Det är det. Ja. Men den, vi var i USA gjordes de här bilarna, de här Chrysler-bilarna? Ja, det gjordes väl i olika stater. Jag har inte haft koll på vilka stater de gjorde. Nej, för jag vet ju det många. Man tror ju att det är gjort i Detroit och allting då. Ja, liksom. Nej. Men de la ju ut dem och sånt här då. Ja. Det ska nog gå att läsa ut efter chassiplåten eller någon annan ID-plåt. Ja. Ja, det är ju en fantastisk bil. Alltså. Man anar ju inte det är liksom när man ser de här bilarna, vilka fantastiska bilar det är. Ja. Liksom. Ja. Ja, men det kräver ju sitt garage också. Nästan 5,60. Ja, det kräver ju det. Ja, det är inget villagarage. Nej, det är ett förlängt i så fall. Förlängt i så fall då, ja. Så det. Ja. Ja. Du bor ju i ett villaområde också här, vad gör du? Ja, en liten by, ja. Ja. Så nu är den här dagen snart slut då, med den här bilen och mig och dig och alltihopa det här. Vi ser om jag kan bara köra in den här bilen utan att köra på allt för mycket stenar och skrapa i underred och grejer. Ja, det är nog ingen risk att vi skrapar i underredet. Det är ingen vanlig svennebil. Det är det inte. Nej. Och så stannar vi den här. Så. Så. Så ja. Tack ska du ha. Tack. Jävligt. Tack.